Hej, jag heter Jakob och jag tycker du ska välja KTH. För man får inte bara jobba med spännande projekt, utan man får jobba med studenter från hela världen. Jag jobbar på ett projekt som heter Squid, där vi gör rymdsond. I det här jobbar jag med studenter både från Kina, Mexiko, Spanien, Sydafrika och Ukraina. Och det är skitkul att vi gör det. Så just för den internationella miljön ska ni välja KTH.